Nej, men du rök inte heller, va? Har du inte ångrat dig med utflykten? Men glöm mig. Varför? Vill du inte ut? Det är väl klart. Jag är ute om några månader, ja. Så länge kan du väl stå ut. Vad tänker du göra när du har mockat? Döda den jäveln som golar ner mig. Lars-Peter Forsman, hårdaste grabben som trampat svensk jord. Han verkar lite trött. Ni är nya här, va? Vi snackar inte med blattar. Min matte. Han verkar helt slut. Han kanske haft barnförlamning. Forsman! Du har... Vad fan är det som har hänt? Jo, en olyckshändelse. Han tappade stången på näsan. Ja, så ligger där då? Den andra ser du, han ville hjälpa liksom sin kompis och då fick han stången på kuken. Vill du bara sänka en gubbe när du kommer ut? Ja, det kan jag tro om det när jag kommer ut. Nu fick han problem, stackars kräket. Har du stort rövhåll? Ställ upp, din jävla råtta. Du måste skita. Lyssna, grabben. Du måste se äkta ut. Sorry. Du får snabba på att få fram dem. Vad håller du på med? Fan, världen är slut här. Hela skogen är full av er. Grannarna kan säga så. Det är inte en människa på 5 kilometer. Hur snabbt går det? Ja, du säger att vanliga pass är inget problem, men falska pass tar hela dagen. Du måste ha tålamod. Tålamod? Man har suttit inne så länge, sa jag. Då har man gjort av med allt tålamod som finns. Lars-Peter.
du säker på att du har hört ett ljud av en sån döda brorsa? Nej. Inte ett enda ljud. Skulle du kunna luska lite då? Ja, vi skulle kunna göra det, men jag lämnar snart landet, vet du. Just det, om någon skulle kunna få reda på det så är det du. Tror du? Är det med dig? Har du gjort illa? Bara menisken, vet du. Ett ögonblick. Har du inte glömt något? Vadå? Betalningen för vår lilla sällskapsresa. Det var visst 200 000 vi sa. Jag var inte med. Du var inte med, men den plats vi skulle haft så tomt väntade på dig. Du vet, på min resebyrå kör vi med inga avbeställningsskydd. Kan du vänta ett par dagar? Jag har stor grej på gång. Okej. Okay. 3 dagar. Du får 3 dagar, inte mer. Visst. Okej. Okay. Och det här är det bästa valvet kunde åstadkomma. Ja. Kolla bakvägen. Så den där väskan till Valveri, den ligger säkrare i handskåp. Förresten, är du inte nyfiken på vad det är för pengar? Du, det skiter jag fullständigt i. Utmärkt. Min mor har någon gång sagt till mig att ju mindre man vet, desto bättre. Valver sa att du skulle göra allt för oss. Stämmer det? Bra. Klä av dig då.